Välkommen till vår skola! Om jag behöver hjälp med något så säger jag: fröken, kan du hjälpa mig? Jag behöver en hand här. Då säger jag: ja visst, jag kommer och hjälper dig. Jag heter Ellen, jag är 18 år och jag går i Ive Café. Vi brukar läsa engelska, svenska, matte. Jag heter Jonathan och jag går i estetiska verksamheter. Jag uppvärmer först i två sådana maskiner vardera 5 minuter. Och så tränar jag handlelyft. Jag heter Johan och jag går i introduktionsprogrammet 5 i gymnasiet. Många av våra elever har utmaningar, men det är inte de som ska ändra sig. Elever ska komma till oss, känna att de får vara precis som de är. Och vi ska anpassa, vi ska hjälpa, vi ska hjälpa dem att hitta strategier. I framtiden vill jag jobba som författare, artist och senare en spelutvecklare. Jag drömmer att bli en bagare. I framtiden skulle jag vilja bli radiopratare. Jag vill hälsa dig varmt välkommen till oss på Häggviks gymnasium.